Torsdagar betyder, Wahlgrens värld, i kanal 5 och i veckans avsnitt, äter familjen sin sista middag i huset på Lidingö, innan det säljs. Det här huset har betytt mycket för mig för det var ju här som jag landade när det tog slut med Theos pappa och jag kände mig som världens mest misslyckade, ensamstående fyrbarnsmamma. Jag tror att det är mycket det som gjorde att det blev bråkigt med Bianca. När man inte mår bra själv då är det svårt att vara klok och sund när man tjafsar med sina barn, säger Wahlgren i programmet. Huset väcker många minnen och Pernilla Wahlgren, 54, berättar att hon och Bianca Ingrosso, 27, har bråkat mycket där. Men de hann återförenas och få en fin relation innan dottern flyttade ut. Under åren i huset har Pernilla Wahlgren reflekterat över varför hon och Bianca Ingrosso har bråkat så mycket. Idag tror hon att hon hade kunnat bemöta sin dotters ilska bättre, eftersom att hon själv är på en bättre plats i livet. Jag skulle inte ta åt mig, jag skulle inte bli ledsen. Pernilla Wahlgren berättar att barnen klagade väldigt mycket när de flyttade dit. Idag hade jag nog kunnat skratta åt det här. Det var ju det också som gjorde att vi bråkade så mycket, att jag var så otroligt lättkränkt. Att jag tog allt på så otroligt stort allvar. Jag tålde ingenting. We'll be right back.